All offentlig makt i Sverige utgår från folket, inte från journalisterna. Jag tror att våra borgerliga regerings- och riksdagsledamöter tycker det är obehagligt när journalister ställer frågor om Sverigedemokraterna och om konsekvenserna av de långtgående reformer som den nya regeringen vill genomföra. Men då har jag ett budskap till dessa politiker. Kom ihåg just detta, att all offentlig makt utgår från folket, inte från journalisterna. Det är svenska folket som i allmänna och fria val har gett er mandatet att göra om svensk migrations-, kriminal- och energipolitik. Det är svenska folket som har gett er i regeringen mandatet att samarbeta med Sverigedemokraterna. Journalistkåren kallas ibland den tredje statsmakten eftersom den ska granska regering och riksdag. När Socialdemokraterna och Miljöpartiet hade regeringsmakten var vi många som tyckte att det brast när det gällde den granskningen. När vi nu har fått en högerregering med ett ambitiöst reformprogram, ja då kommer vi antagligen att få ett annat ljud i skällan. Och jag vill vara tydlig med att det är bra. Media ska granska makten. Men såväl politiker som väljare måste vara uppmärksamma på om det finns en politisk slagsida i media. Och de måste vara uppmärksamma på den roll som svensk mainstream media, enligt många, länge har spelat i det svenska samhället. Nämligen den att vara den rådande ordningens väktare istället för dess granskare. Och när den rådande ordningen nu utmanas av en ny regering, ja då kommer media att vända sig mot regeringen. Men poängen är att det är svenska folket som gett regeringen fullmakten att förändra den rådande ordningen. Och det måste borgerliga politiker ha med sig när de möter media. Låt oss ta det aktuella exemplet när SVT frågar ut den nya moderata kulturministern Parisa Liljestrand om de kritiska svar som vissa sverigedemokratiska politiker har gett när olika medier har granskat sverigedemokratisk politik. SVT tar några exempel i inslaget där sverigedemokratiska politiker gått i polemik med media och frågar sedan kulturministern vad hon tycker om det. Titta här. Det är olyckligt att man väljer att kritisera på det sättet. Jag tycker att vi allihopa har ett ansvar, såväl i Sveriges riksdag som i samarbetsregeringen, att stå upp för att det fria ordet också gäller alla typer av medier. Här lyckas alltså SVT skapa ett inslag där den nya kulturministern indirekt säger att Sverigedemokraterna har en tendens att inte respektera det fria ordet i svensk media. Men har någon sverigedemokrat sagt, i de fall som man tar upp i reportaget, att det fria ordet inte ska gälla i Sverige? Naturligtvis inte. De har tillåtit sig att kritisera vad de anser vara grovt, felaktiga perspektiv eller granskningar som media har gjort. Det handlar bland annat om att Elsa Widding anser att SVTs klimatjournalistik är skrämselpropaganda, som hon säger. Hon har också preciserat vilken journalist det handlar om och då har den journalisten skrivit i en tweet att det är, citat, illavarslande att en politiker, citat, angriper en journalist. Men om det nu är så att Elsa Widding anser sig ha fog för att hävda att SVT bedriver skrämselpropaganda, ska hon då inte kunna säga det? Och ska inte hon kunna besvara den specifika kritik som hon får från en specifik journalist? Ska media utgöra en egen kast som aldrig får utsättas för kritik? Media som granskar måste naturligtvis tåla att få sina granskningar granskade. Fråga oss på Riks. Det är bara att svara på politikerns granskning och visa att politikern har fel. Istället använder media offerkortet om hotet mot det fria ordet och antyder att politikerna vill tysta dem.
De borgerliga politiker som nu sitter i Sveriges regering måste räkna med att bli hårt granskade av Sveriges journalister. Och det är precis som det ska. Men de måste också räkna med att många journalister kommer att göra motstånd, alltså ett politiskt motstånd, mot det paradigmskifte som den nya regeringspolitiken innebär på en rad områden och som många journalister kanske inte riktigt tycker om. Och då ska ni, kära regeringsledamöter, minnas att ni har fått i uppdrag av svenska folket att genomföra detta paradigmskifte. Så var inte rädda för media. Lita på att ni har en majoritet av svenska folket bakom er. Lita på att en majoritet av svenska folket vill se de förändringar i samhället som den majoriteten har röstat för. Tack.